Hej! Hjärtligt välkomna till oss på Svensk Handel. Denna trevliga, mörka, kalla morgon. Men lite ljust ser det ut. Vi har en timme framför oss med mig som heter Jonas Arnberg och en ny chefsekonom på Svensk Handel. Vi kommer strax släppa på Karin Johansson, vd, för att välkomna er på riktigt. Och vi har också med oss Anna Bredman, makroanalytiker på Swedbank. Vi har också med oss väldigt många handlare där ute i landet. Hej! Vi har blivit ombedda att tala till er i kameran som att ni är kungen. Så vi kommer att titta mycket ditåt. Agendan är som sådan att Karin inleder med handelns dilemma. Sen kommer vi få en makro bild om det ekonomiska läget från Anna. Anna är inte bara makroekonomiserad utan också väldigt specialiserad på digitaliseringen och konsekvenser av det på samhällsutvecklingen och handel. Så det kommer vi också prata en del om. Och sen kommer jag att dra plus och minus med budgeten och konsekvenserna till följa det för handeln. Vi hoppas att vara klara med det 8:45 för att då ha en frågestund. Och vill ni ställa frågor, ni som är här kan ju räcka upp handen. Men ni där ute, mejla Erik Boman, vår presschef som drar dem. Eller twittra under hashtag Svensk Handel. Och är ni någon här som inte vågar ställa en fråga så kan man också göra det via liksom anonymt via mejlen. Alla frågor får svar, även om vi inte hinner göra det nu så lovar vi att göra det under dagen. Det var det. Då välkomnar jag Karin Johansson, vår vd. Tack Jonas. Och som sagt, än en gång hjärtligt välkomna. Och det är nog fler än jag som har ställt klockan lite tidigare än vanligt. Och det tackar vi särskilt för. Vi tycker ju att det här är ett väldigt intressant ämne. Att borra djupare i budgeten. För det är nog fler än vi här på Svensk Handel som har funderat över vad det här parlamentariska läget, den minoritetsregering som vi har, de facto ska leverera för konkreta förslag. Och på ett övergripande plan så kan vi konstatera att vi saknar en hel del konkreta förslag kring entreprenörskap, kring innovationer, det som handeln behöver i så stor utsträckning. Vi saknar en offensiv näringspolitik om hur ska vi kunna klara av att starta företag, utveckla företag i Sverige. Men framför allt så är vi besvikna på att man höjer arbetsgivaravgiften för de unga. Och jag skulle vilja visa på en bild. Nu ska vi se här. Sådär. Den här informationen på den här bilden, den kommer från Handelsbarometern. Ni vet att vi har en handelspanel som vi ställer frågor till varje månad. Och så får de svara på dem och så presenterar vi det. I oktober månads handelsbarometer så tror faktiskt hälften av alla handlarna på en ökad försäljningstillväxt. Och det är ju ingen raketforskning bakom det när vi har en julhandel runt hörnet. Vi kommer förmodligen att slå säljrekord även den här julhandeln. Men det som är dilemmat för handeln, det är ju det faktum att så många som 40% tycker att vinstmarginalerna har sjunkit bara sedan förra året. Så en ökad tillväxt, men med mindre marginaler. Och i ett sånt läge då höja arbetsgivaravgiften på de unga anställda i handeln. Det är ett hårt slag mot handelns företag. Och så många som 27% av vår handelspanel sa att det kommer att resultera i minskade antal anställda i handeln. Så om det nu är handelns dilemma, så skulle jag ju ändå vilja säga att Sveriges dilemma,
det är att vi har en gammaldags syn. Vi pratar om återindustrialisering. Vi pratar om att tillsätta en industrikansler. Det är skogen, gruvorna, stålet man pratar om. Men jag skulle vilja säga till Stefan Löfven, det är i tjänstesektorn och inte minst i handeln som jobben finns. Så blir vi nu inte inbjudna till det där innovationsrådet som Stefan Löfven pratar om att han ska tillsätta, så tänker väl vi inbjuda honom. Så att han får se vad faktiskt handeln levererar. Hur handeln gjuter mod i glesbygden, i Ullared, i Töcksfors, i Charlottenberg, Haparanda. Men också på alla de innovationer som sker hos alla våra duktiga, innovativa e-handelsföretag. Handeln levererar och handeln behövs. Jag skulle vilja säga att utan handeln stannar Sverige. Och glömmer man handeln så glömmer man våra ungdomar. 11% av alla sysselsatta i det här landet har ett jobb i handeln. Och tittar vi på alla de ungdomar som har ett jobb att gå till, så finns 20% av dem i handeln. Vi levererar 11% till BNP. 11% av välfärdens kostnader får man täckning för från handeln. Så jag upprepar vad jag sa tidigare. Utan handeln stannar Sverige. Men det tänkte jag lämna över till våra duktiga föredragshållare idag och inte kapa åt med mer av tiden. Så varsågod Jonas. Tack Karin. Och då välkommen jag när jag dig på en gång Anna. Så kan du väl presentera dig medan jag byter presentation här bara. Sådär. Och så trycker jag. Där. Så. God morgon. Varmt tack för att ni har bjudit in mig hit idag. Jag heter Anna Breman och jag är makroanalytiker på Swedbank. Och för att kort presentera mig själv så har jag jobbat på Finansdepartementet innan jag kom till Swedbank under flera år. Och innan dess bodde jag i USA och forskade. Flyttade dit januari 2008. Precis kom jag innan den brinnande finanskrisen. Jag tänkte börja med att göra en liten tillbakablick. För nu är det 6 år sedan finanskrisen började. Det här var den djupaste globala lågkonjunkturen sedan depressionen på 1930-talet. Sverige är ett av de länder som har klarat sig allra bäst sedan dess. Här ser ni BNP indexerat. Början är fjärde kvartalet 2007. Ni kan se hur mycket olika länder föll och hur mycket man sedan har återhämtat sig sedan den här krisen. Och då ser ni här, Norge och USA har gått bra, Sverige och Tyskland. Så vi tillhör ett av de länder som har återhämtat sig allra bäst. Och vad var det då att vi faktiskt klarade oss så väl genom den här krisen? Det var ju att vi hade ett nytt finanspolitiskt ramverk sedan början av 90-talet. Vi hade starka statsfinanser. Vi hade god konkurrenskraft. Vi har kunnat haft löneökningar under hela den här tiden. Så vi tittar på svenska hushåll. Här har ni disponibla inkomster också indexerat. Några olika länder. Ni ser att förutom Norge så är Sverige ett av de länder som har haft den bästa utvecklingen i disponibla inkomster sedan 2008. Och det här är ju tack vare löneökningar, tack vare att vi hade goda statsfinanser så att vi har kunnat haft expansiv finanspolitik under krisen, inkomstskattesänkningar inte minst, och även en expansiv penningpolitik. Ni ser andra länder, Danmark här, väldigt svag utveckling, Spanien. Tittar ni på BNP, ja, våra grannar i Norge har ju klarat sig väldigt väl. Men Danmark och Finland, de har fortfarande en BNP-nivå som ligger långt under vad den gjorde 2007.
Så de svenska hushållen har bidragit till att driva tillväxten i Sverige de senaste åren. Så här ser det ut inom industrin. Här har ni de länder som har växt bäst i förhållande i BNP-termer. Ni har Norge, USA och Tyskland. Och då förväntar sig att kanske även Sverige ska ligga här uppe. Men här nere har ni produktionen i tillverkningsindustrin i Sverige. Den återhämtat sig lite efter krisen och sen kom eurokrisen. Och sen har den inte återhämtat sig igen i nivå. Så att om vi tittar på återhämtningen sen finanskrisen så har varit hushållen som har drivit svensk ekonomi. Det har exporten har gått trögt, industrin har gått trögt. Om vi tittar framåt då lite kort, vad är det vi ser idag? Jo, vi ser att euroområdet igen har saktat in. Vi ser en svagare tillväxt i Tyskland, Italien, Frankrike. Vi kommer se en fortsatt svag export framöver. Om vi tittar på investeringarna, det som har gått bra, det är ju tjänstesektorn. Där ser vi att investeringarna ökar. Vi ser att bostadsinvesteringarna ökar väldigt positivt. Samtidigt så är investeringarna väldigt svaga inom tillverkningsindustrin och gruvorna. Så om vi tittar framöver så är det fortsatt den här bilden som vi ser. Att det är den inhemska delen av ekonomin som faktiskt kan driva svensk ekonomi framöver. Det är hushållen och konsumtionen, tjänstebranscherna. Medan en svag efterfrågan gör att exporten och näringslivet fortfarande kommer ha det tufft några år framöver. Och hur kommer då konsumtionen utvecklas? Vi har haft en arbetsmarknad där arbetslösheten har legat relativt högt under många år. Men om vi tittar lite på siffran lite mer detaljerat så ser vi att sysselsättningen har faktiskt ökat ända sedan 2009. Så under hela eurokrisen så fortsatte sysselsättningen att öka i Sverige. Arbetskraften har också ökat och det som har hållit uppe arbetslösheten. Men vi har haft fler och fler i arbete och det har bidragit till en god konsumtionsutveckling. Att konsumtionen har kunnat utvecklas väl. Och om vi tittar nu då framöver, då har hushållen fortfarande goda förutsättningar för en ökande konsumtion. För vi har en relativt hög sparkvot, vi har reallöneutvecklingar, vi har låga räntor. Men det vi ser nu det är att konsumtionen eventuellt kommer att dämpas från ganska höga nivåer. Och jag kommer snart tillbaka till det med den nya budgeten som vi fick igår. Men innan jag går in på budgeten så tänkte jag nämna för att vi nationalekonomer vi har varit väldigt fokuserade på finanskrisen. Den här djupa nedgången i konjunkturen. Men samtidigt som det har hänt så har pågått en strukturomvandling i svensk ekonomi, i global ekonomi. Jag och Anna Fellender som är chefekonom på Swedbank, vi publicerade nyligen en artikel i Ekonomisk debatt som handlar just om hur digitaliseringen påverkar svensk ekonomi. Vi tittar på arbetsmarknad, inflation och produktivitet och tillväxt på sikt. Och vad menar vi då med digitalisering? Jo, det vi säger är att det är tre saker som karaktäriserar digitaliseringen. Det ena är att saker som tidigare var fysiska varor övergår att bli digitala tjänster. De klassiska exemplen är ju att istället för att köpa en vanlig bok så läser vi böcker på surfplattan. Istället för att köpa en CD-skiva i handen så streamar vi musik på nätet. Istället för att köpa en DVD eller hyra en video så streamar vi filmer på nätet. Så saker som tidigare var fysiska varor som vi köpte blir digitala tjänster. Vi ser även att digitala plattformar blir allt vanligare och det här effektiviserar och öppnar upp för internationell konkurrens. Det här är ju framförallt det vi ser inom handeln. Alla e-handelsplattformar, vi har Tradera, Blocket och alla företag som en del startar som e-handel, en del är tidigare företag som går in och börjar med e-handel. Det här påverkar både arbetsmarknad och även prisbilden. Och så ser vi även att den här digitaliseringen kan effektivisera det som är traditionell produktion. Om vi tittar på stora svenska företag så blir de mer och mer fokuserade på
tjänster, inte bara produktion av varor. Ta Ericsson, de gör ju inte bara telefonmaster utan även tjänsterna kopplade till telefonmasterna. Det påverkar också. Och då, jag ska inte gå igenom allt som vi skriver i artikeln, men jag vill visa på svensk arbetsmarknad. För det vi ser i Sverige och det vi ser internationellt, det är att digitaliseringen och den här teknologiska omvandlingen kommer med en polarisering på arbetsmarknaden. Här är arbetslöshet uppdelad på olika utbildningsnivåer. Och ni ser att de som har en eftergymnasial utbildning, där ligger arbetslösheten idag runt 5%. Och här under finanskrisen och eurokrisen, man ser knappt någon skillnad i arbetslösheten. Här är de som har gymnasieutbildning, påverkades lite mer av finanskrisen och sen kommit tillbaka. Här är de som inte har gymnasieutbildning. Där har arbetslösheten trendat upp och ligger idag på 20%. Det här är en internationell trend vi ser, det är inte bara i Sverige. Men generellt sett, den teknologiska utveckling vi har med digitalisering tenderar att gynna de som är välutbildade och göra det svårare för de som har en lägre utbildning att få ett fotfäste på arbetsmarknaden. Det andra vi nämner är inflationen. Jag har redan nämnt att de här digitala plattformarna gör det lättare för prisjämförelse, gör det svårare för företagen att höja sina priser. Vi har en större internationell konkurrens, även inom tjänsteföretagen som tidigare mer hade en lokal marknad. Vi ser Sverige, vi har alltså en inflation som ligger runt noll. Den har kommit ner ännu svagare sedan den här grafen togs fram. Ligger långt ifrån vårt inflationsmål. Lägen många andra länder. Låg inflation i Sverige, det är inte bara digitalisering. Det är, vi ser globalt, vi har låga energipriser, låga livsmedelspriser. Vi har mycket lediga resurser på arbetsmarknaden globalt. Låga löneökningar internationellt, pressar priser. Men sen vill vi även lyfta att digitaliseringen och den ökande konkurrensen kan vara en faktor som bidrar till en låg inflation i Sverige. Riksbanken, ni vet, vi ligger på 0,25 nu i reporänta. Vi har fortfarande väldigt låg prispress. Vi räknar med att Riksbanken sänker ytterligare nästa vecka. Så att vi hamnar i ett läge där vi har en nollränta i Sverige. Där Riksbanken de facto inte kan sänka räntan mer. Även om det skulle behövas. Då ska vi prata finanspolitik och budgeten. Det här är utgångsläget, en liten teknisk graf. Men det ni ser är underskotten i statens finanser eller överskott. Ni ser att vi har inte haft ett överskott sedan 2008. Men det vi har haft är att vi har haft ganska små underskott eller noll sedan finanskrisen. Enligt EUs kriterier får man ju ha 3% i underskott. Samtidigt så har vi en statsskuld som ligger på under 40% av BNP. Genomsnittet inom euroområdet är 90%. Så vi har alltså ett underskott som är lägre än vad EUs kriterier tillåter. Och vi har en internationell jämförelse ganska låg statsskuld. Den budget som presenterades igår, jag har sammanfattat lite, jag kan inte gå in på alla detaljer för det blir för mycket. Men ni vet, det var drygt 25 miljarder i nya utgifter och det var även drygt 25 miljarder i nya intäkter. Så det är en fullt finansierad budget. De stora utgifterna, det är arbetsmarknadsreformer, där inkluderas infrastrukturen. Det här är regeringens uppdelning av de olika reformerna. Nästan 8 miljarder. Vi har utbildning, en hel del på sjukvård, äldreomsorg, lägre skatt till pensionärer och en del övriga utgifter. Sen på intäktssidan så har vi, som Karin har nämnt, högre arbetsgivaravgifter för unga. Man har även en särskild löneskatt för de över 65 som kommer göra det dyrare att anställa de som är över 65. Vi har ett avtrappning av jobbskattavdraget. Och ni vet att den statliga inkomstskatten, gränsen för den skrivs bara upp med KPI, inte KPI plus 2% som man har gjort tidigare. Och så har vi slopat avdrag för pensionssparande. Det här är de stora intäktskällorna och sen finns det lite övriga skattehöjningar och en del andra utgiftsminskningar som gör ytterligare miljarder. Men man tittar då, hur slår det här på svensk BNP framöver? Och då, om vi, jag har, det här är lite förenklat, men om man tittar på förstahands
effekten av de olika reformerna. Mycket av det som är arbetsmarknadsreformer och infrastruktur, det går ju ut i ekonomin som högre offentlig konsumtion. Så det är alltså staten, landsting och kommuner får mer pengar som då klassas som offentlig konsumtion. Mycket av det som går till utbildning kommer också gå ut som högre offentlig konsumtion. Skolorna får mer pengar, mindre klasser och så vidare. Mycket av det som går till sjukvården och äldreomsorgen blir också högre offentlig konsumtion. Sänkt skatt för pensionärer blir ju lägre skattetryck för pensionärerna. Kan stimulera privat konsumtion. Om man tittar på intäktssidan, då är ju större delen av det skattehöjningar. Hur påverkar det då svensk ekonomi? Ja, om vi tittar på arbetsgivaravgifterna, så om man gör det dyrare att anställa så tenderar det att leda till färre anställda. Om vi tittar på att man trappar av jobbskattavdraget för de som tjänar mer än 50 000 så kan det dämpa privata konsumtionen. Samma med högre brytpunkt för statlig inkomstskatt. Samma med slopat avdrag för pensionssparande kan också dämpa privat konsumtion. Som sammanfattning när man tittar på det här så märker man att det är en omfördelning från privat konsumtion till offentlig konsumtion. Och det är även en omfördelning från de som har högre inkomster till de som har lägre inkomster. Samtidigt så är ju budgeten fullt balanserad. Så tillväxtmässigt så förväntar inte vi oss några jättestora effekter av den här budgeten på svensk ekonomi sammanslaget. Utan vi förväntar oss en neutral till eventuellt något positiv effekt på kort sikt. Och att vi säger eventuellt en liten positiv effekt, det är för att de som är höginkomsttagare tenderar att spara en ganska stor del av sin inkomst, medan de låginkomsttagare som får högre disponibel inkomst efter den här budgeten, de tenderar att konsumera en stor del av sin inkomst. Så att förändringen i konsumtionsmönster kan eventuellt leda till lite högre privatkonsumtion. Men i stort sett neutral effekt. Titta lite mer långsiktigt. Det finns ju kortsiktiga effekter när vad händer med ekonomin nästa år. Sen finns det ju hur påverkar det här ekonomins funktionssätt på lite längre sikt. Och då vill jag framförallt lyfta fram två saker. Det ena är utbildningssatsningarna. Ja, vi ser grafen när man ser att arbetslösheten är väldigt hög bland de som saknar gymnasieutbildning. Att satsa mycket på utbildning, både arbetsmarknadspolitiska åtgärder och att satsa på gymnasieskolan och få fler att komma igenom gymnasiet. Det kan långsiktigt stärka sysselsättningen och minska arbetslösheten. Så det kan ge positiva effekter. Samtidigt så höjer man arbetsgivaravgifterna för de yngre. Man höjer marginalskatten och det tenderar att minska sysselsättning, minska arbetskraftsutbudet. Hur det här väger, inte uppenbart, men utbildningssatsningar tenderar att ta längre tid innan det får effekt, medan de här intäktsökningarna förmodligen kommer att ha en snabbare effekt på ekonomin. Så avslutningsvis, två saker som jag inte sagt som jag vill avsluta med. Det ena är att det är en speciell situation när man har, när penningpolitiken har nått nollräntor. Det är ganska kontroversiellt hur mycket finanspolitiken kan hjälpa till att stärka tillväxten i ett land. Förutom i ett läge, och det är när man har nått nollräntor med penningpolitiken. Och då vet vi från forskning att finanspolitiken faktiskt kan bidra till att öka tillväxten. Till och med en positiv multiplikatoreffekt pratar vi om, med lite tekniska termer. Så en budget som är helt balanserad missar lite chansen när vi har nollräntor, eller nära nollräntor, att faktiskt stimulera ekonomin. Vår syn på svensk ekonomi är lite mer dyster än vad regeringen har. Vi tror på lägre tillväxt nästa år. Det andra är att det här är den budget som regeringen presenterade igår. Det är en väldigt stor politisk osäkerhet i svenska riksdagen. Vi får se vilket förslag alliansen kommer fram med. Vi får se vad Sverigedemokraterna gör. Men det vi ser framför oss den närmsta månaden fram till december, det är ändå en stor politisk osäkerhet. Och det är inte säkert att hela den här budgeten går igenom som den är föreslagen. Och då kan ju effekterna på svensk ekonomi blir annorlunda.
tänkte avsluta där. Mm. Tack så mycket, Anna. Du, kan inte du spekulera i varför, och en sån här osäkerhet, vad får den för konsekvenser i för konsumtionen, medan jag riggar om här? Ja, det vi har sett de senaste månaderna är att konsumentförtroendet har börjat vika lite. Och generellt sett så är det ju både en ökad osäkerhet i vår omvärld. Både euroområdet som går sämre och en osäkerhet kring hushållens förutsättningar framöver. Det är både budgeten, huruvida budgeten går igenom, hur stora eventuella skattehöjningar blir. Men det är ju även diskussionen som vi kanske kommer till senare om amorteringskrav och så vidare som kan påverka hushållen. Så vi ser en ökad osäkerhet och det tenderar att minska konsumtionen och öka sparandet. Tack. Anna kommer tillbaka strax så vi får ställa fler frågor, inte minst kring det digitala. Då tänkte jag dra handelsläget kort och hänga på det Karin var inne på, hans dilemma, det vill säga försäljningen ökar men vi ser inte att lönsamheten gör det, tvärtom sjunker den. Och sen dra mer detaljerat då vad budgeten får för konsekvenser för handeln. Först om vi tittar på försäljningens utveckling, så det här är HU Research siffror och det visar försäljningsökningen per år. Ni ser att i början av 90-talet hade vi en rejäl dipp. Sen har handeln haft fantastiska utvecklingstal. Som bland annat också beror på det som Anna var inne på. Alltså att vi både sänkte räntan och skatten efter finanskrisen. Vilket ju frigjorde enorma pengar för konsumtion. Så att hushållen kunde hålla BNP uppe och försäljningen i handeln uppe. Och så ser vi att sista åren har tillväxten varit något lägre. För att nu i år och nästa år väntas man vara tillbaka på någon form av ganska okej tillväxttakt igen, kring 3%. Problemet är ju dock, som ni så många vet, att försäljningen är ju väldigt mycket driven av kampanjer och reor. Och det, för att behålla sin marknadsandel i den konkurrens vi har idag, så driver vi trafik till butikerna genom att sänka priserna. Och det får ju såklart utslag då på lönsamheten. Här är de största börsbolagens lönsamhetsutveckling som är definierat som konsumentföretag. Och det är väl tydligt att sen någon gång finanskrisen så har vinsterna gått ner väldigt kraftigt. Ena spåret i det är ju digitaliseringen, som Anna var inne på, möjligheten att jämföra priser och effektivisering, ha rätt plats på produkt på rätt plats i rätt tid och så vidare. Det är den enorma möjligheter vi har i detta. Och det andra är ju helt enkelt reorna. Alltså vi måste hitta ett sätt att få människor till butik utan att locka med priser. Det finns ett antal prisjägare som alltid kommer jaga priser och handla på Amazon, Alibaba, vad det nu är. Det är bara att glömma dem. Se till att ta vara på den större majoriteten som uppskattar någonting mer än bara transaktionen. Och det handlar ju om service, kompetens, rådgivning och så vidare. Men nu är det detta vi ser. Lönsamheten går ner väldigt kraftigt. Och vi ser också att antalet konkurser går upp. Handeln är idag den del av näringslivet som har största antal konkurser, både i antal och som andel av antalet företag i branschen. Så konkurserna går upp. Och vi är inne i en enorm strukturomvandling av digitalisering, nya konsumentvanor som gör att helt enkelt många inte klarar av det här och slås ut. I ett större perspektiv så det startas väldigt många nya företag också. Så att det är en omvandling. Och för branschen som helhet så behöver det inte vara något egentligen minus. Men det finns ju väldigt många handlare som helt enkelt inte tjänar pengar och som kommer få väldiga problem framöver. Och i detta läge då, att höja kostnaderna ännu mer i det här läget är såklart bekymmersamt. Och det är väl det som är budgetens absolut största effekt.
Men vi börjar på intäktssidan. Alltså det finns ju två delar i budgeten. Det ena handlar om hur konsumenternas möjligheter att handla. Och sen företagens kostnader. Om vi börjar titta på det som hjälper konsumenterna att shoppa mer nästa år. Det är ju, Anna har redan varit inne på en del, men alltså, de stora delarna är ju sänkt skatt för pensionärer och höjt tak i A-kassan. Sen har vi en rad andra delar som också är positiva, som höjt underhållsstöd, höjt sjuk- och aktivitetsersättning, föräldrapenning med mer. Summerar vi det här så är det ungefär 5 miljarder plus som konsumenterna kan handla för nästa år. Så det är väldigt positivt. Tyvärr är ju det negativa tyngre. Och vad det gäller då det som försämrar konsumenternas möjlighet att handla nästa år, så är det ju då att man drar ner möjligheten för att dra av för det privata pensionssparandet. Jobbskatteavdraget som höjer skatterna. Och det faktum att man börjar betala statlig skatt tidigare. Och även några andra delar då. Och det summerar då till 9 miljarder ungefär. Så att den totala effekten av detta är att konsumtionsmöjligheterna minskar med ungefär 4 miljarder nästa år och 4,6 2016. Och bara för att sätta det i relation till någonting så kan man ju... det här är ju det allting som vi handlar helt enkelt. Och säga att många delar måste man ju fortsätta spendera. Men säga att hälften av detta tas från handeln. Det motsvarar då ett väldigt stort köpcentrum i Sverige. Bilden illustrerar finansministerns favoritköpcentrum, Sickla köpkvarter, som då omsätter drygt 2 miljarder. Och det kommer, bara för att illustrera, så kommer det då försvinna. Så finansministern får handla på ICA Maxi i Skvaltan istället för sin Coop-favorit. Men här jobbar det 1500 människor. Det är 12 miljoner besök här. Och det är klart, det är ju det får konsekvenser. Tittar vi på tillväxten, handeln omsätter drygt 600 miljarder, 2 miljarder på det handlar om någon tredjedels procentenhet, så att det på det stora hela kommer det ju helt enkelt inte få någon stor effekt. Det sjunker bort i den allmänna tillväxt vi ser, men det har effekt. Tittar vi då i... Ja, just det, jag vill också nämna... Ljuset i detta är ju det som Anna var inne på. Omfördelningen från höginkomsttagare till låginkomsttagare. Det kan ju faktiskt gynna handeln ganska bra. Alltså, de grupper som får större resurser nu är de som har det sämst. Och en relativt hög andel av deras konsumtion kommer gå rakt in i handeln. Samtidigt som de som får det sämre, då höginkomsttagare, redan i viss mån har skiftat från varor till tjänster och resor och så. Och det kanske är de delarna av näringslivet som då tar den största smällen. Om vi tittar istället då på kostnadssidan för företagen, så har vi ett plus i lägre sjuklönekostnader. Detaljerna, alltså, om man för de som har anställda som har varit sjuka 2,5 gånger längre än genomsnittet typ, så kan man ansöka om någon form av rabatt där helt enkelt. Men tyvärr väger ju de här andra grejerna ner, och framförallt den höjda arbetsgivaravgiften för unga. Även så att det blir dyrare att anställa äldre. Och bara om vi tittar på kostnaden för handeln för arbetsgivaravgifterna, så är det ju 2 miljarder från och med 1 januari nästa år och 4 miljarder då från och med 1 januari 2016. Som jag var inne på, handeln gör ingen större vinst. Av de 600 miljarder vi omsätter, så kanske 15 miljarder av det är vinst. Så tar vi bort 4 till nu. Och visst finns det ett och annat stort företag som har de resurserna, men det finns ju väldigt många små som inte har de marginalerna. Och bara för att visa ytterligare så här, sorry tv-tittare, vi får skicka ut de här bilderna sen. Men det här är från en
detaljanalytiker på Handelsbanken som räknade igår på effekterna för några av börsbolagen. Antaganden är att man har 30% anställda, att 30% av de anställda är under 26. Och då ser vi, bara, vi kan kolla längst ner bara, den beräknade minskade vinsten på några olika börsbolag. Tittar vi på H&M slår knappt någonting, och det är för att de har ju bara, vad är det, 5% av försäljningen sker i Sverige. De har ju en global marknad, så där spelar ingen större roll. ICA ligger också lågt. Ja, dagligvaruhandeln, där är personalkostnaderna inte lika stora. Alltså vi har ju haft en fantastisk produktivitetsutveckling med dubbelt så hög omsättning per anställd och så vidare med de nya format vi ser. Så där slår det inte heller. Men på personalintensiva företag, ta CDON, 20% minskar deras vinst nästa år. Och det här är ändå då stora företag. Så ser ni också att han har halverat förlusten sen. Så att 20% för CDON blir bara 10% förlust, eller minskad vinst. Det är under antagandet att eftersom det här är branschneutralt, alltså alla får ju högre arbetsgivaravgifter, så kanske vi kan höja priserna. Är det någon som kommer höja priset efter nyår? Ja, nej, jag tror inte det. Det går inte att höja priset idag. Det är det som är problemet. Det är det också som är problemet med Magdalena Anderssons resonemang. När hon höjer arbetsgivaravgifterna för alla kommuner, då kompenseras de. Eftersom det uppenbarligen kommer få konsekvenser. Då får de andra pengar för att kompensera detta. Men man kompenserar inte det privata. Och anledningen enligt henne är för att de privata gör vinst. Ja, vi gör ju ingen vinst. Det kan vi ju tacka den här. Som konsument så älskar man ju Amazons grundare Jeff Bezos. Och han säger att det finns två typer av företag. Det finns de som jobbar för att höja priser och det finns de som jobbar för att sänka priser. Och ett av dem är vinnare. Och vi alla här vet ju vilka som är vinnare. Det är ett otroligt tryck på priserna. Det här gör ju, som vi ska diskutera sen, alltså, Riksbanken, även om de sänker räntan ännu mer, från oss kommer man inte få någon inflation. När vi träffar delar i näringslivet säger man, när ska ni börja höja priserna så att vi får igång inflationen? Jag menar, vi har inte höjt priset på 20 år och vi kommer ännu mindre göra det nu när Amazon är här. När Alibaba här, när Zalando här, när Wish, har ni testat, ladda ner Wish-appen. Jag hittade en kavaj för 150 spänn inklusive frakt. Visserligen 5 veckors frakt. En iPhone-laddare för 20 spänn. Alltså det är så, ja, det går ju direkt från fabrikerna liksom. Och det är klart att så budskapet till regering, vår handels, alltså vi kan inte leva i en värld där priserna går inte att höja samtidigt som lönerna stiger med 2-3% per år. Det förstår ju alla att det blir helt orimligt. Andra näringar har ju en möjlighet att via inflationen betala högre löner till exempel. Det har inte vi. Och till Riksbanken och andra delar av våra vänner i Svenskt Näringsliv. Från oss får ni ingen inflation. Det går inte. Till handeln. Alltså vad ska vi göra? Glöm de som handlar här är ju rekommendationen. Ni måste ha en digital strategi. För att det är så människor kommer till butiken idag, men när man väl kommer till butiken måste det vara något annat än pris som lockar. Ännu mer statistik på det. Den är väldigt dålig den här statistiken, men jag ska fixa bättre. Nästa gång ni ser mig kommer jag ha bättre prisstatistik. Men detta är bara för att försöka illustrera. Det här är konsumentprisindex, olika delar av det från 1990 fram till idag. Det man ser är inom ringen som jag bara vill visa, det är att det finns streck som ni ser går neråt eller ligger still. Det är handeln. Här är andra delar av näringslivet. Och det är alltså så att det finns branscher som på allvar inte har höjt priset på 20 år, utan tvärtom där de sjunker. Och om det är så att man höjer priset, som dagligvaruhandeln här som ligger och har en möjlighet att höja priserna och kanske också har en möjlighet att täppa igen luckan för högre arbetsgivaravgifter genom att höja priset. Ja, det är ändå så att jämfört med andra delar av ekonomin så höjer man inte priset lika mycket. Så det är ändå så att det blir relativt billigare.
det om det. Alltså konsumtionen kommer, tillskottet från konsumtionen på grund av budgeten går ner något. Och kostnaderna på kostnadssidan, så är det en rejäl kostnadsökning som kommer bli bekymmersam. Andra delar av budgeten då? Ja, men det finns ju väldigt många sidor att läsa, och det kommer vi återkomma till. Här är några av de frågor som vi jobbar med nu och kommer att jobba med. Alltså, något som vi verkligen välkomnar är ju att förslag bereds om att komma till rätta med ID-kapningar. Jättebra. 5 miljarder till järnvägen, fantastiskt, bara ur konsumentperspektiv att man kanske kan få komma i tid. Men också för våra möjligheter att ha i högre utsträckning hållbara leveranser. Förslag kring möjligtvis begränsa möjligheten att stapla visstidsanställningar på varandra. Här skulle jag säga att vi kanske redan har en lösning tillsammans med Handels. Så här är vi före politikerna. Jättebra att man avser att främja yrkesintroduktionsavtalen, alltså att ta hand om ungdomar som kommer från handelsprogrammet. Får vi se vad det betyder, avser, för det är inga pengar eller så tillsatta, men det uppmuntrar vi. Kvotering till bolagsstyrelser. Vi tycker inget särskilt i den frågan personligen, jag tycker det är jättebra, men vi ska veta att det finns många handlare, framförallt små företag, som kommer ha problem för att man sitter. Det är brorsan som är revisor och pappa är ordförande och så vidare. Och det kan få konsekvenser, eller det är någonting man måste ta i. Och det här bygger på att har vi inte löst det inom ett par år, då kommer det komma lagstiftning. Jättebra att man satsar på utbildningssatsningar och mer pengar till YH-myndigheten. Så hoppas ju vi bara, vi hade hoppats på ännu mer, och vi hoppas ju framförallt att YH-myndigheten släpper igenom bra utbildningar för handeln. Mycket tuffare krav på giftfri miljö, och handlarna, ni kommer i högre utsträckning bli ansvariga för de produkter ni tillhandahåller. Det är ju en jättegrej det här som vi tittar på. Och det är klart att det är också en del av att vi har en regering med Miljöpartiet. Det välkomnar vi också väldigt mycket. Vi vill poängtera att det är via handeln en konsument har möjlighet att ställa om till en hållbar livsstil. Det är våra företag som driver innovation kring cirkulär ekonomi till exempel. Så att det välkomnar väldigt mycket. Och vi hoppas också på en förståelse från Miljöpartiet, som har varit väldigt skeptiskt till nya etableringar, och så att i den strukturomvandling vi ser nu så krävs nya typer av etableringar i trafikerade lägen till exempel. Och det kräver en öppenhet från de som jobbar med etableringar ute på kommunerna, som vi hoppas att vi kan få bra tillmötesgående. För det handlar ytterst om medborgarservice. E-handel, såklart. Se till att få det att funka på den inre marknaden. Sverige, även om vi får en enorm konkurrens av det som kommer utifrån på nätet. Det minsta vi kan göra är att bygga möjligheter för svenska företag som fortfarande är i framkant att agera utomlands. Se till att fixa gemensamma distanshandelslagar och allt vad det är kring den inre marknaden i EU. Så att svenska företag kan hjälpa Sverige till en bättre tillväxt tack vare den framkant vi ligger i där. Slutsatser. Anna har varit inne på omvärldsoro sänker ju tempot något på den återhämtning som Sverige befinner oss i. Vi är i en lågkonjunktur tills vidare, men det är åtminstone så att det ser ut att bli bättre nästa år än tidigare, även om de har fått en viss paus. Utan tvekan är utmaningen på kort sikt låg lönsamhet och de kostnader som kommer efter årsskiftet. Budgeten är liksom ändå okej. Det hade ju varit trevligare om konsumtionsmöjligheten hade ökat, men jag tror ändå att det är inte det stora problemet. Och räkna med att vi kommer att växla upp för att förklara handelns betydelse och de möjligheter det innebär för svensk ekonomi. Så Karin var inne på det, Anna visar bilder på hur industrin går ner. Stefan Löfven, försök hitta ett enda industriområde i Sverige som innehåller industri. Den är i Kina. I industriområden idag är det handel.
Tack. Nu har jag har massa frågor som jag vill ställa till Anna, men är det någon av er som har frågor på en gång? Så kör gärna på. Men Anna, kom upp då, så börjar vi, så kanske vi liksom vad heter det? Spräcker isen eller vad? Vi börjar med digitaliseringen. Ja. Och lönsamheten ser vi pressats enormt. Människor kan jämföra priser på alla sajter som finns och så vidare. Inom nationalekonomin är det också det som teorin om människor och företag har perfekt information som vi börjar ha nu, då kommer marginalerna gå mot noll. Ja. Är det det vi ser nu? Och vad finns för möjligheter i sånt fall att tjäna pengar i den här branschen? Det är en svår fråga. Det vi ser definitivt att marginalkostnaden för produktionen går mot noll. Det blir lättare att distribuera och kopiera tjänster, framförallt de som är digitala. Och då sjunker marginalkostnaden och då sjunker priset. Så det är definitivt det som driver att vi får lägre prispress. Det kommer inte vara lätt på den här marknaden. Samtidigt får man ju komma ihåg att, som du också var inne på, det handlar om vilken produkt man har och vilka man säljer till och hur man nischar sig. Det här är inte riktigt nationalekonomisk teori, men en anekdot från när jag bodde i USA mitt under finanskrisen. Ni vet hur det är i USA. Det är stora shoppingmål. Jag bodde i en stad där det fanns 2-3 stycken. Och när man var där under 2009-2010, då var det i stort sett öde. Det var ett som helt stängde ner. Det var verkligen kris. Sen var det en butik där det alltid var fullt med folk. Vilken var det? Walmart. Nej. Det var nog ganska mycket folk på Walmart också, men Apple. Mm. I Apple Stores så var det alltid fullt med folk. Jag var så fascinerad. När allting gick så svagt under ett antal år så lyckades de ändå. Så att det är ju en fråga om generellt sett kommer det vara väldigt svårt, men det kommer alltid finnas företag som lyckas om man nischar sig på rätt sätt. Det är jätteintressant också, eftersom man i handeln kan ha en tendens att står det dåligt i tidningen och så vidare så börjar man skylta med lågprisprodukter och kampanjer. Och det vet ni att det ni sätter högst i hyllan, ja, det är det som människorna plockar. Men kan man då, Apple är fantastiskt, för det är ju inga billiga saker, men det lyckas man sälja ändå då. Ja, och det vi också ser i samband med digitaliseringen, och det ser vi ju kanske även inom konsumentnäringen och handeln, att det är en polariserad på arbetsmarknaden, men det har också blivit lite av en polarisering i konsumtionen. I USA är det väldigt tydligt att de företag som går bra, det är de som nischar sig mot de som har högre inkomster, som har fått en god inkomstutveckling, eller de som nischar sig mot det billigare segmentet, för där har du också haft en god ökning i handeln, medan det är medelsegmentet som har haft det väldigt tufft. Och det hänger också samman, tror vi, med den polarisering vi ser på arbetsmarknaden. I ett större samhällsperspektiv då, och digitaliseringen och Riksbankens räntepolitik, vad får det för, alltså, kommer den här räntesänkningen ge någon effekt? Vi är klart att vi tycker om låg ränta. Det frigörs ännu mer pengar för konsumtion, men leder det till en ny skuldkris? Ja, du visade bilder på Danmark. Vi vet att den danska detaljhandeln har gått trögt i sedan 10 år i stort sett. Ja. Och där vill vi inte hamna. Alltså, så att även om det är trevligt på kort sikt, så vill vi inte bygga upp problem på sikt. Nej. Jag tror att den räntesänkning som vi förväntar oss nästa vecka, jag tror den är så pass, alltså vi har redan 0,25 i reporänta, och även om man går ner till 0,05 eller 0,10, det kommer inte ge någon jättestor skjuts. Nej. Till svensk ekonomi eller till handel, utan det är ett sätt för Riksbanken att markera att man vill att inflationen tar fart, och framförallt att inflationsförväntningarna börjar öka. Väldigt liten effekt på svensk ekonomi. Däremot, som du säger, så har vi ju en hög skuldsättning, och det är också tydligt att
I dagsläget så är det svårt för Riksbanken att med räntan hantera det, utan man hamnar ju i en situation när det blir andra politikområden som får försöka hantera den skuldsättningen. Och när jag tittade på budgeten igår så var det inte mycket som handlade om hushållens skuldsättning. Det nämndes som en risk för svensk ekonomi på sikt. Men det var ju inga tydliga åtgärder för att minska skuldsättningen som är förslag. Sen debatteras det ju i andra forum. Det kan ju komma saker från Finansinspektionen och så vidare. Men det var ju inga förslag i regeringens budget. Till exempel såg inte jag nedtrappning av avdragsrätten för lån till exempel. Eller någon form av amorteringskrav som man har pratat om. Utan det verkar hamna i Finansiella stabilitetsrådet. Men om du tittar på de skulder hushållen har, är de problematiskt höga? Skulle du säga att det är ett problem? Är det någonting vi behöver oroa oss för? Hushållens skuldsättning är ju på historiskt höga nivåer. Och vi har sett i många andra länder att man har fått problem när priserna börjat vika neråt med den här nivån på skuldsättningen. Så jag tror definitivt att om vi ser en försvagning av bostadsmarknaden, då kan det leda till problem. Det tror jag. Jag tror det här är ett riskområde kan man säga. Och det som diskuteras för att på något sätt kyla ner den eller åtminstone göra någonting åt detta är ju, med senast Bankföreningen som menar att man får amortera, man ska amortera ner till 50% skuld av husets värde då. Ja. Tror du på det? Jag tror att en starkare amorteringskultur vore bra för Sverige på sikt. Sen måste det finnas flexibilitet. Hushållen måste ju ha möjlighet att kunna anpassa eventuella amorteringar om man till exempel får lägre inkomst under en period. Men exakta nivåerna tycker jag man får debattera, och det finns väldigt många som i dagsläget sitter och räknar exakt på vad är en lämplig nivå och så. Men att man på sikt stimulerar till en högre amorteringsgrad än vad vi har idag, tror jag nog kommer kunna vara bra för långsiktig tillväxt och stabilitet i svensk ekonomi, definitivt. Men du säger, man sänker räntan för att i stort sett stimulera eller höja förändras sinnet kan man väl säga. Vad tycker du att regeringen ska göra för att stimulera hushållens konsumtion? Som nationalekonom så tycker jag i dagsläget, när vi ser en svag efterfrågan från omvärlden och vi ser att penningpolitiken har nått nollräntor, då tycker jag att man kunde ha haft en något mer expansiv budget. Jag tycker att öka utgifterna, en del av dem tror jag är väldigt bra för svensk ekonomi på längre sikt, tycker jag är bra. Däremot tycker jag att det kanske är onödigt att göra en del av de intäktsökningar till staten som man gör. Det tror jag man hade kunnat gjort en del av utgiftsökningarna utan att helt ta in de intäkter som man gör samtidigt. För det hade ju också stimulerat konsumtionen i större utsträckning om man inte hade höjt arbetsgivaravgifter och skatterna i den utsträckning som man gör. Och som jag sa, när vi når nollräntor, då vet vi att finanspolitiken kan vara effektiv för att stimulera efterfrågan i ekonomin. Ja, det finns inget annat kvar heller. Och det finns inget annat kvar som man kan göra. Nu har ju regeringen en ganska stark prognos för BNP, men vi förväntar oss inte en lika stark tillväxt nästa år eftersom omvärlden går så pass trögt. Och vi tror att hushållen ändå kommer vara ganska försiktiga. Så från vårt perspektiv så hade man ju kunnat haft en mer expansiv budget. Trots tomladan. Trots? Tomladan. Ja. Har vi någon fråga? Jonas. Hej, Jonas Gunnarsson, ICA. Jag har en fråga kring eventuella indirekta effekter, både av den retorik som kommer från regeringen och av då de lagda budgetförslagen, och det är på valutan. Vi såg under finanskrisen så blev euron enormt dyr, och det påverkade till exempel då våra inköpspriser av råvaror. Ser ni någon risk där? Det kan även påverka konsumenternas inköpsmönster över i digital handel, alltså om webbshoppar i övriga Europa till exempel upplevs som dyrare, påverkar det?
Vi ser ingen stor risk för att kronan skulle försvagas kraftigt. Kronan påverkas mycket av penningpolitiken. Och det är framförallt i förhållande till euron. Vi ser att ECB, Europeiska centralbanken, för en mycket expansiv penningpolitik. De har redan nollräntor och de har redan infört olika extra åtgärder för att stimulera ekonomin. Så att det är snarare så att det kan bli en kronförstärkning igen framöver. Budgeten, vi såg inga större rörelser på kronan igår som kan direkt relateras till budgeten. Det var ju arbetslösheten som faktiskt kom ner något, så kronan stärktes några ören tack vare det. Men jag tror inte att den här finanspolitiken kommer vara det som driver kronans utveckling framöver, utan det är i förhållande till europeisk penningpolitik framförallt, och även USA. Vi har sett att kronan har försvagats en del tack vare att Riksbanken har varit mer aggressiv. Men att det skulle bli en kraftig fortsatt kronförsvagning, det ligger inte i våra prognoser i dagsläget. Någon annan? Du ska få en mikrofon här. Anna, du berättade att hushållens förtroende har sjunkit. Ja. Gäller det både den egna ekonomin och landets ekonomi? Det var en jättebra fråga. Jag försöker komma ihåg, för att i Konjunkturinstitutets barometer så gör de skillnad mellan hur man ser på svensk ekonomi och man ser på sin egen ekonomi. Och generellt sett så har man ju haft mer positiv bild på sin egen ekonomi än på landets ekonomi. De senaste månaderna... Jag tror inte, visst Elin, vi kollar på det här om dagen. Det går ju rakt upp mellan nästan. Ja, mikroindex på hushållens syn på den egna ekonomin föll ju ganska kraftigt i augusti, precis innan valet. Jag vet inte om det hade med det att göra. Och sen steg det lika kraftigt igen i september. Och nu tror jag inte att de har släppt siffror ändå för oktober. Men det kan nog vara rimligt att den går ner lite med den turbulens som har varit. Ja, den kontakt vi har haft med handlarna är ju att oktober har börjat väldigt svagt. Så man tror att det är att människor är lite stressade över vad är det som händer. Mm. Precis, och nu är det osäkerhet igen liksom, inför vilka av budgetförslagen som kommer gå igenom och så vidare. Och, så. David vill tillbaka. Nu ska jag få mycket igen också. Skandiabankens plånboksindex visade på ett kraftigt ras i konsumenternas framtidstro när det gäller den egna ekonomin nu i oktober. Men jag tänkte, när kommer de nya siffrorna från Konjunkturinstitutet? De har inte presenterats för oktober än, va? Det finns en månadsbarometer och jag vet inte vilket datum den släpps. Det är väl slutet av månaden, så det är nog ganska snart. Men det är väl rimligt att, alltså att har vi en period av osäkerhet, så kommer man hålla i plånboken. Och därför blir det ju väldigt avgörande vad som händer när nu den här budgeten ska gå igenom. Får vi nyval eller vad det händer? Det önskar vi som alltid, oavsett vem som styr, att man styr så tydligt som möjligt. Och det blir ju svårt i den här situationen. Nu har vi en sista fråga, sen måste vi stänga av. Men då tackar vi så himla mycket för att ni kom. Tack ni där ute. Tack Anna och tack Karin. Vi återkommer med liknande seminarier inom kort. Tack. Tack.